verkligen, Josef? När vi kommer fram så kommer du finna allt vatten du kan önska dig, Maria. Ja, det är Josef. Nej. Nej, nej, jag är inte intresserad. Försälja. Att de orkar. Hej! Hej, är det du igen? Ja? Jag har tänkt på en grej. Härmed förklarar jag den svenska muren mot Finland invigd. Här kommer jag som en sprudlande glad finne som sänkt till Sverige för att ta våra jobb och våra tjejer. Ja, det där är vägen in till Sverige. Är jag sjuk? Nej, nej, han sover bara. Han har gjort det de senaste 8 åren. Han har sovit i 8 år. Här var det. Ursäkta, skulle jag kunna få med om ett glas vatten? Detta är ju Sverige. Där är tråd! Du får ta nummerlapp precis som alla andra. Här måste det ju finnas plats för oss allihop. Om man skär av sig förhuden så kanske vi kan klämma in ett par till. Men hur ska det avsaknaden av en förhud kunna vara ett utrymmesargument? Ja, men det blir lite mer plats, tänker jag. Ser inte du att jag jobbar här? Förlåt. Nej, tack. Han är nog nöjd. Nöjd? Vem fan är nöjd? Snälla. Ja, de har satt hål på baksidan. Klurigt.